Centrala Sundsvall, alla hjärtans dag. Det är dags för mig kanske ge bort en liten ros. Och det finns olika sätt att ge bort rosor på. Man kan göra det på roliga viset, eller tråkiga viset, eller romantiska viset. Mitt blir nog tokigt. Yes! Ja, vi hörs. Ha så bra där ute. Lycka till grabbar. Hej!